för ditt tecknamn? Annika. Hur skulle ni beskriva kodnamn Annika för Tele2 Plays tittare? En serie om identitet. Mycket spänning mellan människor. Yes. Mystik. Trauman. Ja. Mm. Det är en spännande. Det är liksom en spännande take på Nordic Noir-genren. Som jag skulle säga också rent estetiskt är full on noir liksom. Och verkligen hänger sig den genren på något sätt. Så det är väldigt spännande. Det finns många twister och inget är riktigt vad det visar sig att vara. Hur var det att spela era karaktärer? Du, Sanna, som spelar huvudrollen, som ja, men dubbelt upp som Annika och Emma. Och för dig, Ardalan, spelar Rasmus. Ja, det var mycket att bita i. Jag kom på mig själv ibland med att inte vara riktigt säker på om jag spelar Annika eller Emma. Eller Emma som är Annika eller Annika som har glömt bort att hon är Emma. Det finns många nivåer att välja mellan. Men intensivt, väldigt intressant. Kul att upptäcka de där små sprickorna i karaktär när den andra kommer igenom. Ja, för mig var det ju inte lika komplext som verkligen, för det är verkligen ett sånt, när man ser utifrån också när vi var där, så ser man att det är ett enormt jobb som du har fått dra i och gjort det fantastiskt såklart. Och för mig var det en helt annan liksom linje där jag på något sätt, där det finns en, medan vi följer hennes värld, så finns det en bild av den här karaktären spelar Rasmus. En berättelse om honom redan innan vi ens träffar honom. Så, och det är balansen liksom, för mig är det balansen så här, hur mycket kan man reveala och inte om den här berättelsen om honom stämmer eller inte. Så det var kul, det är sånt som är roligt liksom, att jobba med när det finns yttre och inre konflikter. Liksom. Hemligheter. Hemligheter. Som är också en grej för Tele2s tittare, det är mycket hemligheter. Hur var det att jobba tillsammans med de andra skådespelarna och med regissören? Jätteroligt. Ja, jättekul. En ära. Det är det roligaste. Ja, gud vi har skrattat. Ja, vi har skrattat, vi har haft kul och alla var ju så fina. Ardalan har DJ-a. Ja. Jag satt alltid lyssna på musik i mask. Lyssna på det här! Lyssna på det här. Så mycket Kendrick Lamar har gått i. Ja. Jag bara lyssnar texterna. Ja. Så det är alltid där jag träffar folk som visar om Kendrick Lamar. Det är min grej. Men det var jättekul såklart. Kan du berätta någonting roligt som kanske hände backstage liksom, när ni spelade in? Jag har ett härligt minne från... Det uppstod en sång kring mitt namn. Och vi stod och filmade natt. Alla var jättetrötta, det var mörkt. Fotografen Sari stod och hängde på kameran och vi väntade på nästa tagning. Och det var något som tog länge. Och så mitt i allt så är det någon som börjar sjunga. Sanna-hi. Och så börjar alla andra i teamet. Sanna-ho. Och så sprider det sig. Jag har hört det. Jag var inte där utan vi har hört det. Ja, det är så. Det var ljuvligt. Ja. Det kändes varmt och tryggt på något sätt. Att alla sjöng tillsammans. Jag minns en rolig dag. Det var det vi var ett gäng skådespelare. Det var roligt med de här scenerna när alla fick, när många var med. Ja. Och det var mycket under, vilket här, inte är så många scener. Nej, och det var ofta, kunde vara ofta under de här konstationsscenerna och så här, då alla fick vara med. Och så var det, vi skulle gå och käka glass och så var det så här Måsa som jagade David Fukamachi. Ja. Rengfors skådespelare. Han gick runt med sin glass och du vet, alla fåglar bara attackerade tusen honom. Måsar. Tusen måsar, han försökte, han ville ha sig. Det var väldigt roligt. Ja. Det var en bra dag. Kan ni, om ni får välja, var det någon, vilken scen var liksom er favoritscen att spela in? Om man inte spoilar för mycket såklart. Oj. Min favorit location är när vi filmar i Emmas barndomshem. Det var ett fint sätt tycker jag. Ja, verkligen. Mycket detaljer och så otroligt fin scenografi. Ja, det var så sagolikt. Ja.
Men jag tror faktiskt att vattentankscenerna är mina favoritdagar också. Mm. Som du sa, det var fint väder. Ja. Det var mycket action. Mm. Ja. Det finns mot slutet av liksom, så är det en stor actionsekvens. Det var min favorit också. Mm. Mm. Häftigt. som Sky Showtimes första liksom, originalserie och finsk svenska produktion, vad är era upplevelser att jobba i en sån här nordisk konstellation? Ja, det är min första stora roll, så jag har ju inte mycket att jämföra med, men jag tycker att det har varit otroligt lugnt och tryggt och uppmuntrande. Ja, verkligen. Jag håller med. Och det har varit men det är nice, tycker jag. Jag tycker att det är nice när jag menar, Norden, vi är i några länder liksom, och sen, men att de här broarna öppnas mellan varandra, så tycker jag att det finns något vi kan lära oss av varandra hela tiden. Mm. Jag har jobbat mycket västerut, alltså jag jobbar mycket danska samproduktioner, men det här var väldigt roligt och jag tror det kommer att göras mycket, mycket mer här framöver. Mm. Och bra samarbete, jag tyckte det var väldigt bra samarbete. Mm. Hur förbereder ni er för era roller? Ja, alltså det finns ju de klassiska grejerna, läsa manus 1000 gånger. Jag fick faktiskt träffa en ex-undercover agent, en finsk man, som berättade om hans erfarenheter och fick prata lite med honom om de här scenarierna. Hur skulle du ha reagerat här? Är det faktiskt så här det går till? Och det var chockande att höra hur mycket av det man bara tror sker på film verkligen sker också i den riktiga undercover-världen. Lärde mig mycket av honom. Men jag skulle säga att det mesta sker ju sen här i mötet med de andra. Mm. Mm. Ja, jag förberedde mig också. Alltså, jag försökte läsa på lite grann kring den här världen, konstvärlden, olika gallerister. Men sen var det mycket fanns ju i texten. Mm. Och så försökte jag liksom alltid refresha mig. Jag brukar alltid göra det, att titta lite grann på saker som påminner om den här genren som referenser. Tycker jag är kul. Men sen håller jag med. Sen allt det man håller på med måste man kasta ut för att sen vara i stunden med sina medspelare. Mm. Ditt tecknamn? Annika. Hej Tele2, mitt namn är Ardalan Esmaili och jag spelar Rasmus i nya serien Kodnamn Annika. Hoppas ni vill titta och att ni gillar den. Ni kan streama serien nu endast på Sky Showtime som ingår i Tele2 Play.